En skön torsdagsmorgon i juli månad strömmade mycket folk förbi Riddarholmskyrkan i Stockholm och skyndade ut för backen emellan kammarrätten och stadskontoret för att i rättan tid hinna ner till Mälarstranden där ångbåtarna låg. Alla hastade till Yngve Frej, sprang över landgången med snabbhet, ty tiden till avresan var redan slagen och ångbåtskaptenen kommenderade främmande från bord. De främmande tog därför ett snabbt avsked av sina bortresande vänner och gick tillbaka till stranden. Landgången drogs in och ångbåten lade ut. Efter några minuter var den långt borta på vattnet. Förgäves, det är för sent min fru, muttrade en och annan resande skalkaktigt mellan tänderna, då ett åldrigt fruntimmer sågs komma ner på Riddarholmstranden och med näsduksviftningar och häftiga åtbörder gav till känna att hon var en passagerare som bodde med. Ingen slup fanns till reds vid landet och ångbåten själv var kommen mitt för ovänts. Jag sköt pilsnabbt förbi garnisonssjukhuset. Dock väckte det en viss ehuru hastighet övergående rörelse hos de resande då de hörde ett par halva utrop. Moster, moster! Ifrån en ung passagerska på fördäcket. Vilken tycktes för skam skulle inte vilja ropa högt, men som han dock förstod på ett ledsamt sätt hade blivit skild från en sin släkting, troligen ett påräknat och för henne angeläget resesällskap. Men man är ofta så egoistisk att man glömmer sin nästa, och folk som köpt biljetter till salong och akterdäck frågar inte särdeles efter vad som hände pöben där framme på fördäcket och vid skansen. De bättre resande utgjordes denna gången av äldre herrar, nästan allesammans med ledsamma ansikten. De åtföljdes av fruar och barn, inte just av alla allra yngsta slaget, men i den gängliga åldern då nativiteten förgått och ännu inte efterträtts av känsla och förnuft. Alla sådana människor är högst egoistiska och det av begripliga skäl. De där väl uppfostrade barnen är vanligen så ur stånd att hjälpa sig själva att de i varje ögonblick ropar på hjälp. En har kängbandet lossnat, en handske fallit i sjön. En är de hungriga, en törstiga och hela världen står de i olag. Deras mödrar har därför mycket besvär, utom all möda de måste göra med sina egna kroppar för att komma upp och ner i de trånga ångbåtstrapporna. Och familjefäderna slutligen, de försöker väl uppmuntra sig med snusning och tidningsläsning, men även detta tycktes knappt förslå. De kan inte ägna så mycket uppmärksamhet åt andra, emedan de har nog att syssla med sitt eget upprätthållande, sina fruar, sina barn. Och framförallt måste de med stor omtanke överlägga vad de kan våga förtära ombord för att inte bli alldeles kaputt. Allt av den naturliga orsaken, att då själens rena glädje, som är det bästa läkemedel emot kroppens opassligheter och svagheter, saknas, är man själv ständigt åtkomlig för vad som helst och man mår gärna illa både av vad man äter och vad man låter bli att äta. Många herrar här hade ännu lämningar av koleran i minnet. Inte underligt då att var och en blott tänkte på sig själv och med ett allvar i åtbörderna som skulle ha anstått en romersk senator överlagde begrundaren, rådslog och slutligen, så vitt möjligt var, avgjorde planen för sin mat och övriga viktiga omständigheter under resan. Om det bland salongspassagerarna funnits någon mansperson av yngre och ogift slag så hade en sådan förmodligen haft tid att tycka synd om det stackars fruntimret på fördäcket som blivit skild från sin moster. Åtminstone hade han utgrundat hur hon såg ut och frågat efter hennes namn. Denna gång fanns det bland det bättre folket på Yngve Frej ingen dylik mansperson.
men bland fördäckspassagerarna befann sig en lång och vacker underofficer. Ja, utan förbehåll sagt, en sergeant som antingen av penningförhinder eller andra orsaker på denna resa inte frågat efter att vara bättre än däckpassabel. Hygglig och städad samtalade han dock med en och annan av salongfamiljernas medlemmar. Han avvisades inte av dem, ty hans mustascher var mörka, uppböjda och nästan sköna. Hans chakott nätt nog för att inte misshaga fruarna, och en viss manlighet i väsendet gjorde att de eljest förnäma och stela herrar fäderna tillät sig samtala med en person som tycktes medföra ett tyst lufte om att inte stanna inom underofficersgraden utan med tiden beträda, om inte en kaptens eller majors, dock en löjtnants bana. Den unge, hyggliga sergeanten hade på fördäcket varseblivit henne, som skilt sig från sin moster, och det väckte hans uppmärksamhet att hon vid avresan stått i en liten nätt fruntimmershatt av vik cambric, men efter en stund låtit hatten försvinna från huvudet, visande sig istället nu med en silkeschalett över gässan, så som jungfrur brukar. Frågades alltså, var denna passagerska mamsell eller jungfru? Och i vilket dera fallet, hur kom det sig att hon bytt huvudbonad? Sergeanten, intresserad för henne genom hennes första missöde, började allt mer och mer hålla sig på fördäcket, dit han också restvis hörde, och han övergav allt mer och mer samtalet med salongsnoblessen. Mig förefaller det, sa han till sig själv, att denna vackra flicka är mamsell, från någon landsort troligen, och befinner sig på väg att fara hem, åtföljd och skyddad av en äldre släkting, men som av sin kaffekopp hindrades att i tid hinna ner till ångbåten. Då detta hände bortlägger flickan hastigt utseendet av mamsell genom hattens avtagande, så att hon må undvika det oskickliga i att resa utan beskydd, och med chalettens påsättande gör hon sig istället till jungfru, i likhet med de övriga fyra eller fem jungfruarna här framme på fördäcket. Varefter hon som sådan kan resa fram hela Mälaren åtminstone, utan förtal, fast utan moster. Grundligt tänkt eller inte, fäste sig likväl sergeanten vid detta lilla uppträde. Det förekom honom alltid oavgjort om flickan var bättre eller sämre folk i sig själv. Hon var emellertid ganska nätt och snygg i sin mörkblå kapott. Den stora silkesduk av fint ljusrött skärt nära vitt sidentyg med några smala gröna ränder här och där, vilket hon knutit under hakan och smakfullt ordnat till huckle över sin kam i nacken. Eller, som det fordom kunde ha hetat, slöja, behagade sergeanten och kom honom inte att längta tillbaka till cambrikshatten. Han gick ner till kaptenen för att hämta upplysning om hennes namn. Efter en stunds ögnande på passagerarlistan befanns hon heta Sara Widerbäck och vara glasmästardotter från Lidköping. En ovanligt omständlig underrättelse på en ångbåtspassagerlista. Men den kom sig därav att hon hade pass med sig som annars ångbåtsresande sällan medför, och att hon ägt ordningssinne nog att åt kaptenen under resan avlämna sitt pass till all möjlig säkerhetsvinnande för sin person. Sergeanten satt i många tankar nere i matsalongen. Märk matsalongen. Det är den dit fördäckspassagerare, åtminstone de av tillräckligt mod och hurtigt utseende, får tränga in vid matstunderna. Det var nu ungefär frukosttid, eller kunde lätt bli det ifall man rekvirerade en portion. Sergeanten tänkte så här. En glasmästardotter från Lidköping.
ytterligare en småstad långt, långt bort ifrån Stockholm. En mamsell, på sätt och vis, ja. En borgardotter, dock av ringaste borgarklass. Ett intagande och märkvärdigt mellanting. Lantflicka, inte. Bondflicka, alls inte. Men inte heller riktigt av bättre klass. Vad ska en sådan egentligen anses för? Vad kallas? Det är någonting outgrundligt i denna mellansort. Låt se. Ta hit en biffstek. Frukosten utgjorde en skicklig paus i sergeantens irrande och outredda tankegångar. När biffsteken slutats fortfor han för sig själv. Min sann för tusan fan, det är just som jag. Vad är par exempel jag för en? Inte soldat, inte officer, inte sämre folk och inte riktigt bättre heller. Låt mig se. Djävulen, ta hit porter. Efter porten steg sergeanten upp, strök sina mustascher i krokar, spottade djupt in i vänstra salongshörnet och betalade sin frukost. Hmm, tänkte han. Sara. Vid. Har ingenting förtärt på morgonen. Jag har lust att gå upp på däck och se efter om hon kan talas vid eller bjudas. Om hon par exempel kan äta. Sergeantens tankegångar, nu som förut litet irrande, slutade inte heller denna gång utan upplöstes i en paus. Stövlarna besågs och befanns blanka, chakotten renborstad och galant. Med två elastiska skutt uppför trappstegen var den unga, slanka krigaren snart åter på däck, såg sig om och tog sikte på fartygets förstäv. Det första hans ögon där föll på var en samling dalkullor, stående framför de förut omtalade fyra eller fem jungfruarna, bland vilka ett skärt huvud också höll sig, samt slutligen ett par bäckiga maskinister. Sergeanten nalkades. Han hörde dalkullorna bjuda ut tagelringar, svarta, vita, gröna, röda, med namn och minnesord konstfullt inlindade. De ville att jungfrurna skulle köpa, men jungfrurna var barska och prutade. Henne med skära hucklet hörde sergeanten inte just pruta, men han såg henne med mycket noggrannhet välja bland tagelringarna och slutligen fästa sig vid en slät, svart och vit utan all inskrift. Dalkullan sade sitt pris, 6 shilling. Det skära huvudet nickade bifall, varpå en liten busch, en pung, stickad av grönt silke, togs upp ur kapotten och ett silvermynt visade sig inne i handen, liggande helt nätt ovanpå handsken. Silvermyntet var av Sveriges minsta sort, 12 shilling. Kan du ge mig tillbaka 6 shilling på denna härne, sade en angenäm röst med en västgötabrytning av det vackraste slaget och en liten skorring på R. 6 shilling i löst, inföll dalkullan. Ack, söta jungfru, det har jag visst inte, men köp så gärna 2 ringar av mig så går det jämnt till 12 shilling. Köp. Nej, men hördes från det nätta huvudet. Sergeanten som stod bakom och blott såg nacken hade inget annat märke på att svaret kommer från henne än att huvudet höjdes framåt litet. Sergeanten steg nu muntert fram och sa, tillåt mamsell, vid. Han hejdade sig. Tillåt, att jag köper de där 2 tagelringarna av den stackars dalkullan. Han lade en 12 shilling i dalkullans hand och tog utan vidare omständigheter de bägge svart och vita ringarna som kullan höll upp i luften framför jungfruna i hopp om handel. Den skära såg lite förundrad upp på militären, men han, inte brydd, tog genast den ena ringen som hon förut hade valt, gav henne den och sa, var det inte denna som mamsel sar,
Var det inte just den här som behagades? Varsågod, tag och behåll den. Jag själv behåller den andra. Flickan såg på honom med, så som han tyckte, ganska vackra ögon. Ringen som han räckte henne tog hon väl i häpenhet, men då han förmodade att hon skulle sätta den på fingret, vilket hon själv ämnat den åt, märkte han att hon istället, utan att säga ett ord, drog sig sakta bort till relingen och släppte ringen i sjön. Prosit, sergeant, sa han till sig, då han varse blev denna rörelse. Det vill säga så mycket som att jag är ordentligt avbiten. Bravo, junker. Varför skulle jag kalla henne mamsell, då hon anlagt huckle och ville vara okänd? Man kallar en sådan du, snarare, om så skall vara. Och varför bjuda en obekant flicka en ring? Och det på däck. Fy skock, Albert. Han gick till den motsatta relingen och kastade även den andra tagelringen som han redan satt på sitt eget finger i sjön. Därvid spottade han på salutkanonen som låg nära vid. Så spatserade han ett slag över däcket fram till aktern, och när han åter nalkades fördäcket ville det sig att han kom mitt emot den skära okända som stod och såg på maskineriets rörelse. Ser du, sa han och höll fram sina händer. Jag har också kastat min ring i sjön. Det var det bästa vi kunde göra. Först ett skarpt mätande från topp till tå. Strax därefter likväl ett knappt märkbart men ganska gott leende. Ett fint sprittande min som genast försvann utgjorde hennes svar. Är ringen i sjön? Åh då, tillade hon. Jag hoppas en gädda redan har slukat honom, sa sergeanten. Min tog en stor abborre. Nej nu, återtog sergeanten och böjde huvudet. Gäddan slukar abborren, som jag hoppas snart sker, så kommer ändå de bägge ringarna att ligga under samma hjärta. Det sista utviskades med en dragning på orden, men som alldeles misslyckades för sergeanten. Flickan vände sig tvärt bort utan att svara och blandade sig med de övriga jungfrurna. Prosit, junker, sa han till sig själv, avbiten på en ny stat. Och varför tala om hjärta och på däck? Men ett gläder mig, hon misstyckte inte att jag vågade ett du till henne. För den skull och alltså aldrig mamsell mera. Han gick ner i matsalongen och handlade sig en cigarr som han också tände, kom upp igen, satte sig med hög och fri uppsyn på sin koffert, drog långa rökmoln ur cigarren och såg superb ut. Han märkte att den behagliga glasmästardottern flera gånger liknöjt gick förbi honom, stundom jämkande på den skära silkesknuten under hakan och fingrande på de gentila halsdukspetsarna som föll ner över bröstet. Hon talade livligt med de andra jungfrurna och syntes högst ogenerad. Cigarren, likt mycket annat i världen, tog slut. Sergeanten kastade den lilla stumpen som ännu glödde bort ifrån sig med avsikt att få den i sjön. Men stumpen var så lätt att den blott nådde ett stycke fram på däcket, låg där och rykte. Vips kom en fot med den allra nättaste blanka känga på sig och trampade ut den så att den slocknade tvärt. Sergeanten höjde sina ögon från foten upp till personen och såg den obekanta. Hennes ögonkast mötte hans. Sergeanten skyndade upp från sin koffert, gick fram till henne med en artig bugning och sa: Tack, söta jungfru. Min cigarr förtjänade väl inte att röras av jungfruns fot, men en kall och avvisande min var svaret. Hon vände honom ryggen och gick. Så må fan ta henne. Med den tanken hoppade sergeanten rådnande och förstämd ned utför trappan till matsalongen. Här kröp han in i det mörkaste hörnet, passande för sömn eller betraktelser. Anfäkta, Albert, tänkte han och strök luggen ur pannan. Jag kallade henne jungfru. Det fördrog hon lika litet som då jag förut skällde henne för mamsell, rackartyg.
Han var inte ensam i salongen. Han talade därför varken högt eller halvhögt. För att dock hastigt visa både sig själv och de övriga sitt mod ropade han strängt och barskt till mamsellen vid luckan. Smörgås med salt kött på, och det är genast. Skänkjungfrun kom fram med det begärda på en bricka. Drag åt helvete med sina smörgåsar, har jag icke begärt en på franskt bröd. Lydig och beskedlig gick hon tillbaka med brickan och satte en av sina knäckebrödssmörgåsar vid skänken. Ett glas hautbrion, mamsell, och låt mig vänta mindre. Glaset slogs i och sattes på brickan jämte en ny smörgås på ett helt franskt bröd. Är jag gjord att gapa över ett helt bröd, tror hon. I Stockholm har man det vettet att klyva franska bröd och breda smör på vardera halvan. Skänkjungfrun gick åter tillbaka, tog en kniv och började klyva smörgåsen. Jag ber, satans, varsågod och ta ett nytt franskt bröd. Klyv det och bred smör på vardera insidan. Varsågod, där sitter ju smöret på utsidan. Tag ett nytt bröd, vad man får vänta. Anfäkta, kasta bort alltihop. Jag är inte hungrig. Mamsellen vid skänken mumlade litet vast om förnäma resande. Detta tyckte sergeanten inte så alldeles illa om, gick fram och betalade smörgåsarna. Jag har beställt dem, sa han. Se här är pengar. Man är orolig i magen, ja ja, men, yttrades av en svartklädd passagerare. Sergeanten vände sig om, såg kragar och kände igen det bleka men skinande ansiktet med de bägge ljusblå trinda fågelögonen på kyrkoheden i Ulricehamn. Aha, ödmjuka tjänare, det är ju kyrkoheden Sustad, utan tvivel på nedresa. Jajamän, jag far också till Västergötland, men det betyder inte hem för mig utan bort, sa sergeanten och grep mekaniskt sin stora, klandrade men betalda smörgås på hela brödet gapande hurtigt över den. Så går det, sa kyrkoherden. Den ene reser upp, den andra ner. Jag ska till Ulricehamn. Ja, och sergeanten tömde sitt hautbrionsglas som stått och väntat på brickan. Så länge en har hälsan är det hälsosamt att fara fram och åter stå där, anmärkte kyrkoherden. Åh, det går, ja. Sergeanten svalde nu det sista av sin beställning. Lämnar herr sergeanten Stockholm på lång tid? Jag har 3 månaders permission. Får jag lov att bjuda på ett glas, herr kyrkoherde? Vad befalls? Porter eller portvin? Ja, ja, men magen är orolig på Mälaren. Om det så skulle vara, på sit och portvin eller porter. Sergeanten befallde fram bägge dera och kyrkoherden, ur stånd att avgöra företrädet, drack ur bägge två. Han slutade med den varmaste och gästfriaste inbjudning till den unga militären att hälsa på i Ulricehamn och Timmelhed för att taga sin skada igen. Sergeanten bugade sig, betalade, det rekvirerade och sprang upp på däck igen med muntert sinne. När han såg sig om på kusterna förbi vilka ångbåten strök märkte han att den nu var nära att anlöpa Strängnäs. Den stora domkyrkan synes för segelförare redan på långt håll och dess majestätiska torn behärskar Södermanlands nejderna vitt och brett. Först då man kommer närmre upptäcker man en skara små röda trähus osymmetriskt hopade under kyrkan och endast det rödrutiga gymnasie- och skolhuset gör genom sitt höje ett avbrott ifrån de övriga liderformiga rucklen. När man slutligen anländer till den gamla söndriga bron och stannar så säger man till sig själv: detta är Strängnäs.